sen måste jag också säga att påståendet att jag skulle vara högerextremist eller vara extremist överhuvudtaget, det har inget på sig. Jag var en svensk och även en dansk som är mycket bekymrad för hur det blir i Sverige och Danmark när det finns folk som tycker att vi inte ska ha våra grundläggande värden, att vi inte ska ha yttrandefrihet, inte ska ha mötesfrihet och egentligen inte ska ha demokrati överhuvudtaget. Det är inget extremt över att tycka det. Jag skulle säga att det är extrema, det är de som inte tycker det. De som tycker att Sverige och Danmark ska vara kalifat, eller de som tycker att Sverige och Danmark ska vara någon sorts stat där det inte är demokrati, där det inte är mötesfrihet, där det inte är yttrandefrihet. De är extrema, de är extremister. Jag är bara en ganska vanlig person som kunde ha valt att fortsätta jobba 100% som brottmålsadvokat. Men jag valde alltså att jag tyckte det var bättre för alla. Kanske inte så mycket för mig personligen, men för de flesta andra i Danmark och Sverige, att jag ägnade mig åt att försöka att stoppa den utvecklingen som pågår. Nämligen att folk försöker förändra de här länderna till något helt annat som är mycket, mycket fjärnt från vad vi tycker är rätt och rimligt i Sverige och Danmark. Och det är därför jag tycker att man borde rösta på Stramkurs Sverige till riksdagsvalet. För att det är ju inte bara en fråga om yttrandefrihet, mötesfrihet och demokrati. Det är också en fråga om att vi vet ju att Sverige har blivit ett mycket dåligare land de senaste 20 åren. Alltså för 50 år sedan fanns det inte gängvåldtäkter i Sverige. Det fanns inte förnedringsrån i Sverige. Det fanns inte stora gängkriminalitet. Det fanns inte bilbomber. Det fanns inte gängmord. Det är så mycket som har kommit till Sverige de senaste 50 åren som är alldeles fel. Och det är helt uppenbart för mig att de politiker som sitter i riksdagen nu, de har inte viljan och förmågan att ändra på det här. Och det tycker jag är väldigt otrevligt. Och eftersom de har visat i 50 år att de inte har förmåga och vilja att få Sverige att bli och förbli ett bra land. Jamen därför tycker jag att det ska vara någon annan som får möjligheten. Och jag tycker att om folk lyssnar på vad jag faktiskt säger och inte bara vad andra påstår jag tycker, då skulle man förstå att jag är en mycket mjuk och snäll person som egentligen bara vill hjälpa Sverige och svensken kunna leva lyckliga, fria, säkra liv i Sverige. I'll ask you a question, please. Mm-hmm. What do you think you're doing? Det är bättre att du pratar svenska. Vi har Sverige här. I know it's in Sweden. I can speak to you in Arabic, which you are burning it. Huh?